blåsa av matchen nu, domaren. Borta du? Nej! Helvete. Sluta. Alla vill väl att vi barn och unga ska känna oss trygga och delaktighet och gemenskap när vi idrottar. Vet ni hur det känns för oss barn när vi får höra det? Det är inte roligt. Idrottskompisar, supportrar, ledare, domare och föreningar. Tillsammans så kan vi hjälpas åt för att skapa en schysst idrottsmiljö där vi alla känner oss välkomna. Så tänk lite extra på vad ni gör och säger när ni är tillsammans med oss aktiva i en idrottslokal. Så ifall ni gör eller säger något dumt, säg ifrån för vår skull. Tillsammans skapar vi en schysst idrott.